啦。Alltså hur gött är detta då? Första grundlagret är målat. Så otroligt gött. Så nu ska det här få torka. Och sen när jag har gjort det, då är det dags för blå färg. Blå färg! Hur fin är den här färgen? Klar. För efterbilden. Här ligger han och trivs lika bra som vanligt. Kolla! Den är blå! Och så har vi tavlväggen och fulaste elementet i världshistorien. Men it will come to an end. Blir det inte väldigt mycket finare än förut? Det ser lite ut som en barnsäng. Men det tänker jag att man får ta. Jag tycker i alla fall att det känns väldigt kul och väldigt skönt att den där andra fula sängen
är borta. Och blått gör mig glad. Sen är det ju jättestörigt att här har det ju skrapats bort då. När jag tog in sängen. Så det måste jag måla i. Men det fixar jag. Hoppas att ni gillar den här videon. I så fall får ni jättegärna trycka tummen upp. Och jättegärna prenumerera, så blir jag så himla glad. Och så hoppas jag att ni har en helt fantastisk dag. Så ses vi nästa tisdag. Ciao, ciao!